En sak som kan vara rätt bra att veta, det är att om du har en häst som blir sned, och speciellt så blir han det på sommaren, och du rider och rakrit allt du kan, det hjälper inte. Jag har kommit på att det beror jätteofta på hur hästen står när den betar. Om det är så lågt gräs som det här är, måste den böja ner huvudet jättemycket, och den äter mest hela dagen stående så här. Så som den här hästen står nu med frambenet, står hon nästan varenda sekund hon betar. Och sen när hon står så, så står hon liksom med sina hovar till höger om rumpan. Nu är det mycket mindre, för nu har jag precis tränat henne att göra motsatsen. Men så jag har precis släppt ut henne i hagen. Nu kan hon stå spikrakt med rumpan. Perfekt. Men om jag kommer hit 4 timmar senare så är hon tillbaka. Sommaren är värst. Och det här beror på hästar som har för kort hals i förhållande till sina framben. Så de måste bredda frambenen. Till exempel ni som har hästar som har olika framhovar. Hoven som är längst fram är större och bredare och ganska låg i trakten. Ofta där de får ihop, alltså ledproblem. Den hoven som är längre bak, den blir hög i trakten och mindre. Och hur botar man då det här? Så till så att hästen inte betar med lågt huvud. Jag menar, det går ju inte. Men det kan vara bra att veta att det är inte du som, nödvändigtvis du som är dålig på att rakrikta. Det kan vara så att din häst ägnar 23 timmar åt dygnet åt att motverka det du jobbar med, typ 30 minuter eller en timme om dagen. Det är ju rätt så deprimerande. Nu ser vi, när jag stått här, så har precis släppt ut henne efter ridning, att hon gör lite olika. Det är bra, så det innebär att jag kan påverka henne temporärt. Så vad gör jag då? Jag väntar till det blir snö så de inte går och betar dygnet runt. Det hade varit så himla trevligt. Eller hur?